Det är inte det som är det ljusa och komiska då. Men det kommer sen. Men det var så att innan den här skadan hade jag under bara några års tid fått mina tänder utslagna 3 gånger. Jag har fått 6 eller 7 cyklar stulna på bara några år. Så att när detta hände i Trollhättan, då fick jag ett brev från mitt försäkringsbolag som jag tog med mig här, för att det är en så fantastiskt rolig formulering. Då skrev de nämligen så här till mig då efter misshandeln. Hej Emil Jensen! Visste du att du tillhör de 10% som står för 90% av våra kostnader? Och sen ännu värre. Det finns ingenting i din livsstil du kan tänka dig att ändra på. Som att det var min livsstil då, för cykla stulna och tänderna utslagna. Så jag skrev såklart ett brev tillbaka till mitt försäkringsbolag då. Kära försäkringsbolag. Jag minns att alla frågade, syntare eller hårdrockare, när vi gick i ettan. Varken eller. Jag är en sån som gillar att få spö i Trollhättan. Jag älskar rollen som offer. Det är jag som styr. Aldrig att jag flyr när jag ser vart det barkar. Jag ligger ner på den som sparkar. Vissa spelar rollspel. Någon är cineast. Andra har rökning som sin stora last. Jag är din nedslagen fantast. Efter första gången var jag fast. Så jag förstår mitt kast. Jag är en riktig nörd, jag får min dag förstörd. Det finns ingen som slår mig på fingrarna där, fast alla gör det, och jag är för det. Allt jag önskar mig till julen är att få en cykel stulen. Får jag grötens mandel, önskar jag misshandel. För mig krävs ingen julhandel, må tomten bara kapa en andel av min mandel. Ge mig tänderna utslagna, inslagna i papper. Resten av kroppen nedslagen och julmusten avslagen. Jag är nöjd med juldagen. Tycker du att du är självdestruktiv som skär dig? Se hur jag lever mitt liv och lär dig. Min livsstil är redan skitstor i Mexico City och Jakarta. Att bli nedslagen och rånad är det nya svarta. Nej, kära försäkringsbolag, sån är jag. Och det är ingenting jag kan ändra på, det måste ni förstå. Men tack för ert fina brev som ni skrev. Det gjorde mig jävligt illa. Men det är det jag verkar gilla. Så om jag inte sagt än, vi måste hålla kontakten. Stora kramar från Emil.